Den här videon kan innehålla jävligt fult språk. Hej och välkomna igen. Vi testar det här igen. While avoiding traps and dangers ska jag gathera alla de här. Whack! Jag fel direkt. Men nu vet jag i alla fall hur man tar några stycken av dem. Här igen. Nu gäller det bara att hitta den allra sista sen. Så vi tar den där också. Och sen så aktar vi oss för den där jävlen. Och sen går vi upp här. Och så ställer vi oss här. Och så trycker vi där. Bam, så får vi två där. Så har vi fem. Så ska vi hitta den sista också, om det nu är fem man ska ha. Sa jag att vi hade fem? Jag menar då att vi har fyra i alla fall. Vad fan hamnar den där snurrgrejen? Åh, där är den! Mannen. Det där var ju inte svårt. Aj. Kamehameha. Okej. Tar och går dit. Om vi kan sikta och skjuta och köra så. Bra. Då går vi in här. Bam. Okej, vad nu? Without the necessary items, one will be confounded by impossible mysteries. Okej. Men först och främst dödar vi den där jäveln. Men då, eftersom att de som mysteries, så använder vi oss av den där, ja, precis. Oh my fucking god. Oj, en bit. Dör den också av en? Nej, det gjorde den inte. Två då. Ja, två. Bra. Så. Vad finns det där bakom? Ingenting. Kan man döda den här? Nej, okej. En bomb. Så att vi slipper den där jäveln. Kan man göra något av den här? Wack! Kommer det fler såna där jävlar? Jaha! Dö bara snälla. One with silver hands shall move a giant block. Jaha. Jaha. One with silver hands. Jag har väl silver hands. Have I not? Ja, men vi mover den här i alla fall, så får vi se vad som händer. Där har vi en utgång. Ska vi se vad som finns här. Bam. Cool. Bundle of arrows. Men jag vill åka upp här någonstans och se om jag kan lösa det här utan... det kan jag inte. Så. Nej. Herregud! Så. Bam. Så ska vi se vad som händer här. Där öppnar vi den. Men nu kan man ju faktiskt gå in här också. Så jag har ingen aning om var jag vill gå. Open that shit. Här var det ju kul. Jaha. Vi gör så här. Att vi testar faktiskt gå här först. Så får vi se om det finns något kul att göra här borta. Oj, shit. Ja, okej. Då går vi verkligen hit först. Och tar den här. Det finns säkert en nyckel här eller något. Trodde jag. Det var ju kul. Då gör vi så här. Vi kastar lite bomber på de här jävlarna. Okej. Det där var ju inte bra. Snälla, spräng dem. Dö. Den där måste dö nu. Ja, bra. Så. Jag undrar om det finns något kul. För det här rummet ser ut som något som jag har varit i förut. Är det så eller är det inte så? För att då ska det finnas en kista där, precis. Det var det jag trodde. En nyckel! You found a small key. Thank you. Thanks very much. Det var ju snällt. Och så dör allihopa. Finns det något mer kul att hämta? Ja då, det fanns det. Ännu en kista. Det fanns ingen kista här, möjligtvis. Jo då, det fanns det. Men jag vill ha de här först. Tack. Vad fanns det i den här då? Om jag får se. Hoppas det finns tre nycklar. Nej, det var bara
pengar. Pengar, pengar, pengar. Det är allt du tänker på, Link. Fast i och för sig är det ju skattkistor. Okej, 4 skattkistor fanns det där inne. Det var ju kul. Så då fortsätter vi helt enkelt hit bort. Wow, där är dörren tillbaka. Det var ju kul. Kul för dörren. Kul att det går bra för dig, dörren. Det var inte bra det här. Tryck. Nej men fan, jag trycker ju på fel knöp. Så. Så ja. Åh, vad skönt. Bra, nu är vi här igen. Soft. Vad ska vi göra då? Wow! Inte så där, fast det går okej. Blind the eyes of the statue. Vadå, typ med en bomb? Nej! Nej, såklart. Nu vet jag. Nej, helt fel. Hur gör man med det? Ja, precis så där vill jag göra. Och så kastar vi iväg bomben först och främst. Och så sätter vi en sån där. Och så sätter vi en sån där. Och så sätter vi en sån där. Som jag missade. Som jag missar hela tiden. Alltså, fy fan, vad svårt. Det ska inte vara svårt. Okej, där är den. Jag kan kanske sätta den där. Nej, det kunde jag inte. Alltså, de... Okej, nu... Alltså, det här ska inte vara... Det här ska inte vara någon klurighet ens. Så, där har vi en. Här kommer nästa. Så. Här kommer nästa. Så. Här kommer nästa. Kom igen då. Så ja, bra. Så sista. Men ja, måste man skynda sig jättemycket eller vad? Så ja, bra. Okej. Bra. Då försöker vi ta kistan kanske. Det var ingen bra idé. Hoppas att... Okej, det är lugnt. Man skulle ha... skjutit en sån där. Sån här grej på kistan. Det hade varit smartare. Hoppas det är en nyckel. Jag vill ha nycklar. Jag har 3 nycklar. Jag hade för mig att jag bara hade tagit en innan. Ah, ja, skitsamma. Nycklar är bra. Ska vi se här. Vad vi kommer ut nu. Till något jävla fuckplace. Okej, okay, find the secret hidden in this room. Okej, okay, alla bara dör när jag nuddar dem. Var det ett hjärta där förresten? Det vill jag ha i sådana fall. Ja, ja. Find the secret in this room. Vadå med en... Med det här... Oh, ett hjärta. Ett hjärta, det var massa hjärtan där. Du ska dö förresten. Så ja, det var skönt. Jag tror att alla dog. Bra, då var det öppet där. Och så får jag en kista. Är det där verkligen the secret? I don't really think so. Finns det något man kan göra med den här? Det här jävla assolet. Nej. Okej, då kollar vi kistan först. Hoppas på en nyckel till. Det vore ganska nice. Det var inga nycklar där. Nej då. Kan man dra i de här eller något? Jag har för mig att jag har sett sådana här förut, men jag kommer fan inte ihåg vad man ska göra med dem. Vi försöker hoppa dit också. Nej, det gick inte så bra. Hörrni. Help. Ska vi se. Vi kan hoppa dit. Nej, det kunde vi inte. Vad fan är det man gör? Jag kommer inte ihåg. Kanske att man slår med den här jävla grejen. Kanske. På något vis. Jo, det gick. Haha, är bäst. Oh, där. Vi skjuter en pil i dens öga. Så ja, det var inte så svårt. Vilket håller man går nu då? Det är hit. Bam, bam, bam. Boom, bam, bam, baby. Vi klarar allt det här bäst. Jaha, nej, det var inte dit. Då är det hit.
kan jag bestämt säga. Tror jag. Ja, Crossed Sea of Fire. Det är skönt att det inte går på tid längre i alla fall. Det känns ju bra. Kan man... wow. Kan man ta den här först? Ja, bra. Tackar. Crossed the Sea of Fire. Ja, let me do this shit then. Okej. Okay. Motherfuckers. Okej. Hur drar jag till den där sen då? Put away sword, please. Yes. Varje gång man hoppar så hoppar den där upp. Ja, där borta fanns det en switch såg jag. Okej, okay, så då är det bara att dra till den. Ja, det här var inte så klurigt. Hörrni. Jag klarar ju det här jättebra. Bom, bam, bobay. Så, bam. Hoppar vi tillbaka. Om vi kan. Kom igen, kom igen, kom igen. Bra. Bra, Link. Du kan det här. Jag vet att du kan. Okej, okay, så what the fuck? What the fuck? Ja, men då fortsätter vi nästa avsnitt för att jag har inte tid att spela in mer nu. Hej då!